Ребята! Не поганий дядько! Fortsätter med en låt. Det ni skriver ni hat. Ni kommer att spela så sjungas i hat. Det realiserar till Rut Evansen och en annan jävla kärning som leder Folkpartiet i Danmark. Är ni med? Han är kungen! Jag är värd för idag! Jag får tacka honom!